Men du känner inte för stekt abborre eller? Så fast släpper jag tillbaka den. Ja. Ja, det borde vara flera abborrar där. Ja. Ja, jag har den. Jag vet inte fan om han ens var krokad alltså. Han var så här det var som att han inte kunde få ut jiggen horisontellt i munnen. 2 abborrar var sådär. Men jag har en till. Och den är hyfsad. Ja, den är 2 kanske. 2 hektar eller något. Det kryllar ju för fan av abborrar här. Men det var ju där borta under det trädet. Det har inte ens kastat på en yta av typ så här 20 kvadratmeter. Okej, han var inte 2, men han slogs bra för sin storlek måste jag säga. En bjässe. Inte ens 15. Ja, det där är fan. Det är ju hyfsat. Ja. Jag satt inte rip. Han blödde inte. Ja. Han fan var kroken. Vi ser om det var en bra krokning. Ja, perfekt krokning.
Oj, oj.